Anna Brolins mardröm på dejten, helt i chock, glömmer aldrig den gången. Bröllop, romantiska super och bebistillskott, kärleken kan vara underbar. Men också mörk och sorglig. För hänt avslöjar kändisarna sina smärtsamma erfarenheter i ämnet. Johanna Lindbagge, affärskvinna. Den frågan är svår att svara på, men generellt är det väl för alla när motparten kommer med tomma ord och brutna löften, och det blir en vana av det. Madeleine Westin, TV4-meteorolog. När jag var ung hade jag en sådan där jobbig jävel som ringde mig hela tiden. Med lillebrors hjälp lyckades jag avstyra det hela. Han fick alltid svara och säga att jag inte var hemma. Alexandra Pascalido, journalist. En gång hade jag en pojkvän som var helt orimligt svartsjuk. På min självaste födelsedag, när jag hade en jättestor fest, slog svartsjukan till, varpå pojkvännen drog. Då gjorde det ont såklart, men på lång sikt var det ändå bra att han lämnade mig. Björn Hellberg, författare. Hur jag än anstränger mig kan jag inte komma på något, förutom i yngre glada dagar då jag härjade runt och kunde få nobben. Däremot har tidens tand lagt ett försonande skimmer över eventuella snedsteg i ungdomen. Maria Montazami, Hollywoodfru. Misslyckade dietnätter tillhör livets erfarenheter. Kommer inte ihåg den värsta, men häromdagen skulle Gamran och jag på diet. Jag klädde upp mig och kände mig jättefin. När Gamran kom hem sa han, hallå, vi tar elcyklarna ner till restaurangen. Jag bytte snabbt om och visste inte vad fasiken jag skulle ta på mig. Gubbjäkel, tänkte jag och tog på mig tråkiga workoutkläder, satte mig på cykeln och for iväg. Kvällen blev okej, men män måste förstå att vi kvinnor älskar att känna oss fina. JVU sa break. Ha mer tålamod. Ändra inte en plan. Hasse kvinna Böske Andersson, artist. När jag var 14 år hade jag en fjälla som hette Gullan. På den tiden hade jag Elvis frilla med brylkräm i håret. En gång, när jag var hemma hos Gullan, satt jag i hennes säng och hade huvudet mot väggen. När jag gick hem på kvällen var det en stor fettfläck på tapeten. Det var det enda spåret jag lämnat i Gullans liv. Tragiskt. Gullan, men hon sa ingenting, hon kom nog över det där. Hennes far blev nog mer förtörnad än Gullan, det var nog han som hade satt upp tapeten, skratt. Anna Brolin, programledare. Jag glömmer aldrig den gången jag var på restaurang tillsammans med en pojkvän. Plötsligt, under middagen, låtsades han om att jag inte fanns. Hans ex-flickvän hade dykt upp, visade det sig efteråt. Jag blev lätt chockad över beteendet. Anke Edvinsson, författare. När jag var 15 år var jag kär i en kille som lyssnade jättemycket på syntmusik, så jag blev syntare. Jag hade svart kläder, klippte håret på ena sidan så att det var längre på andra. Jag gick omkring och slängde mig luggen och försökte vara cool, men det funkade inte alls. Jean-Pierre Barda, artist. Jag har aldrig varit bra på det där med förhållanden, jag är lite förhållandealfabet. Oftast strandar du på att det bara finns attraktion i sängkammaren. Det måste ju finnas material också som kan leda till djup vänskap. Komplicerad ekvation. Matte har aldrig varit min starka sida.